Hej alla mina Facebook-vänner. Jag tänkte att jag spelar in en film idag istället för att skriva så mycket. Just nu så håller jag på med en ny utvärdering av rätten till min personliga assistans. Det är Försäkringskassan som nu ett år efter att Partille kommun har gjort en väldigt grundlig utredning vill göra ytterligare en utredning, sin egen utredning. Och just nu så träffade jag en av Försäkringskassans arbetsterapeuter i början på den här veckan. Och för att bedöma om jag verkligen är i behov av assistans. Trots att Partille kommun som sagt redan har gjort en bedömning för så sent som ett år sedan. Och Försäkringskassan vill då in en bedömning av den här arbetsterapeuten. De vill lägga nya läkarintyg och de vill även ha ett antal samtal med mig för att bedöma huruvida jag ska kunna få min personliga assistans fortsättningsvis. Som sagt, i början på veckan var jag hos Försäkringskassans arbetsterapeut och hon började naturligtvis fråga ut mig om hur jag lever och vad jag behöver ha hjälp med och sådana här saker. Det som förvånar mig väldigt mycket är att den här personen inte på något sätt är objektiv, utan hon ställer hela tiden frågor utifrån att jag självklart fuskar. Alltså hon har i princip inställningen att jag är en fuskare redan när jag kommer dit, utifrån de frågor hon ställer och utifrån det hon gör. Och det hade väl varit bra om det liksom hade varit det besöket. Det hade väl varit okej på något sätt. Men självklart så vill de även komma hem och se hur man har det hemma. Och hon var här hos mig i morse och tittade på när två av mina assistenter tar upp mig ur sängen och hur de plockar av mig mina ortoser som jag har på mig. Så att jag ligger där helt naken i sängen med den för mig helt främmande arbetsterapeut från Försäkringskassan. Och hon står där med ett anteckningsblock och tittar på klockan och noterar samtidigt som mina assistenter tvättar mig på kroppen och i underlivet och hjälper mig att få min kontinensskydd och få på mig kläderna och sådär. Och sen naturligtvis då så fortsätter hon och ser hur vi gör när vi rakar och borstar tänder och såna saker. Och med en efterföljande intervju sen då när jag sitter och ska äta frukost. Och även den här gången så börjar hon ställa massa ledande frågor. Som till exempel att hade det inte varit väldigt skönt att vara själv utan assistenter? Varpå jag självklart svarar att jo, det är klart att man önskar ju inte sig att ha någon som hela tiden står bredvid en. Och ha två stycken assistenter bredvid en, det är ännu värre. Och var på den här kvinnan då från Försäkringskassan säger då att ja, men du kan ju ta dig ut själv här ur huset så att du klarar det väl en stund själv på utsidan. Och jag säger naturligtvis som det att ja, det är, jag kan ju sitta rakt upp och ner utan att dö, men jag sätter ju väldigt lätt i halsen och jag får ha en del andra bekymmer som gör att jag behöver ha hjälp väldigt fort. Och damen från Försäkringskassan fortsätter och säger så här att jo, men om du hade haft en larmknapp så hade du väl kunnat påkalla uppmärksamhet och så vidare. Så att det är väl inte helt nödvändigt att assistenterna sitter bredvid dig hela tiden. Och både jag och en representant från mitt assistansbolag påvikar vikten av att det alltid är någon bredvid mig. Och ändå fortsätter den här kvinnan att tjata och tjata och tjata om att är det verkligen säkert att du klarar dig själv? Behöver du verkligen ha någon bredvid dig hela tiden? Fruktansvärt tråkig inställning. Och precis som att ja, man är med inställningen att man är ute efter att fuska. Så att jag blev väldigt, väldigt kränkt i förmiddags av detta. Jag tycker inte att det på något sätt är rimligt att en utredning hos Försäkringskassan för personlig assistans ska gå till så här, utan jag tycker att eftersom assistansen är en rättighetslag så har jag skickat in mina läkarintyg från en läkare som då känner mig och
jag personligen har talat om vad det är. Och sen som sagt så gjorde ju faktiskt Partille kommun en precis likadan undersökning förra året. Fast med skillnaden att de respekterade mitt privatliv och krävde inte att få se mig i naken i sovrummet. Den lilla skillnaden. Så att det är uppenbart att vi behöver göra någonting åt det här med assistansen och hur man ansöker och så vidare. Jag föreslår istället ett kontrollsystem där biståndshandläggaren från kommunen till exempel kan dyka upp och få oföranmälda besök. Vilket hade varit mycket mer skyddande mot den personliga integriteten. Men att liksom redan bli dömd från början när man har första samtalet med en person då som ändå ska vara objektiv. Det blir fruktansvärt konstigt och fruktansvärt snett. Och som sagt, att en naken person kommer in i en sovrum på morgonen, eller naken, att jag är naken i sovrummet när en annan person står in och tittar på mig, det tror jag inte någon annan skulle vilja och tänker att ja, det känns väldigt fruktansvärt kränkande som sagt. Och vi måste få en slut på detta för att det kan inte vara så att man från början, från Försäkringskassans håll, misstror alla och tror att alla är fuskare. Utan vi måste hitta andra metoder för att bekämpa de som faktiskt fuskar. För det är ju en negativ sak för alla oss som behöver assistans och alla andra. Så det är självklart att vi ska bekämpa fusket. Men att ha den inställningen att man när man ansöker om assistans eller som i det här fallet gör en överprövning som det heter, utgår från att man faktiskt har fuskat. Och att dessutom kommunen då har en väldigt färsk undersökning. Och så ska Försäkringskassan göra om samma undersökning en gång till. Fast ännu lite mer noggrannare då naturligtvis. Det är inte rimligt någonstans. Utan ja, det var en fruktansvärt kränkande upplevelse i alla fall. Och jag hoppas att ni som lyssnar på detta funderar lite och gör det ni kan för att förmå alla era omvärld och sprida information om det här med assistansen och hur kränkt man kan bli nu för tiden i det här, att man som sagt, ja, det känns tråkigt, ledsamt, förjävligt rent ut sagt. Tack för att ni lyssnade.